I veckans Sparpodden pratar vi bland annat om totalt katastrof för mig privatekonomiskt. Men jag är jävligt stolt att jag sa nej. Han var den dyraste spelaren i vår spelartrupp. Än idag så har vi inte den månadslönen. Precis när jag skulle gå hem fick jag ett fax. De utnyttjade option. Han tog en fotbollsklubb från ekonomisk ruin till guld och glamour där ute i Europa. Han är en sportchef för en av Sveriges största fotbollsklubbar och kanske en inspiration till dig som är företagare som vill vända ett tufft läge till ett bra läge. Jag säger Bosse Andersson, varmt välkommen hit. Tack, spännande. Ja. Kanske en annan podd som jag brukar vara med i. Nej, men det är det. Och vi ska ju faktiskt gå in på varför du är här. För det är inte självklart. En vd är lite mer självklart. En fondförvaltare är lite mer självklart. Men det egentligen där handlar om är en helt turnaround-story. Det vi i aktievärlden skulle kalla för ett turnaround-case som gick vägen. Mm. Och där är du helt central. Men innan vi kommer dit så undrar jag liksom hektiskt. Transfervintern är igång. Det är vår motsvarighet till transfersommaren. Mm. Hur känns det? Nej, men det känns bra. Det är ju så att ska man gå in i en tid så är det något jobb som du har gjort tidigare. Och planeringen känner mig väldigt trygg. Framförallt så har vi gjort en väldigt, väldigt bra säsong. Vi är en attraktiv fotbollsklubb. Vi har härliga godbitar när vi ska gå in i nästa år. Att vi ska spela i Europa en åttondelsfinal. Vi ska vara i toppen av allsvenskan. Vi ska spela ett nytt Europa-äventyr någon gång i juli-augusti. Och det året som nu är till ända, att vi har spelat väldigt mycket fotbollsmatcher. Vi har sopat i Europa genom att komma in i ett gruppspel. Och samtidigt som vi kom tvåa i allsvenskan och var med i guldstriden ganska så länge, så har vi haft ett fantastiskt år rent sportsligt. Ja, om vi snackar Sparpodden, ja, ekonomiskt har vi också haft ett väldigt bra år. Men framförallt så har vi haft en publik som har varit helt fantastisk. Att det är ett lag som Djurgårds dignitet har spelat 28 matcher på Tele2 och har haft 478 000 besökande och sett Djurgård. Sådär. Det är en hel del. Men vet du vad jag ska göra nu, Bosse? Jag vill att vi ska spola tillbaka klockan och går till 2013, så befann sig Djurgården på en sjunde plats när säsongen var över, vilket inte är en katastrof. Vad som däremot är en katastrof är det jag håller i här. Årsredovisningen. Ekonomin. Där gjorde Djurgården 12 miljoner i förlust i koncernen, 2 miljoner någonting i moderbolaget. Och det här är trots att man fick in en gåva på över 12 miljoner kronor. Utan den gåvan hade hela klubbens existens hängt i luften. Och i det här kärva ekonomiska läget, då ringer de tillbaks till dig, Bosse. Vad tänkte du när du fick samtalet? Nej, men man ska ju också vrida tillbaks klockan lite ännu längre. Att det var det att jag började, jag har ju varit fotbollsspelare och började i Djurgården som fotbollsspelare och spelade 5 säsonger och sen tog karriären slut. Och så 98 så frågade de om jag kunde, istället för att spela fotboll, kunna vara verksam i klubben i styrelsen, som myntade ut i att jag 1999 blev klubbdirektör och så jobbade 10 år som klubbdirektör. Sedan så tog jag ett break på, jag slutade, för jag trodde liksom inte på själva verksamhetsgrejen. Jag är en väldigt föreningsmänniska och uppväxt med det att man skapar sina egna förutsättningar i förening tillsammans. Och det var väl jag ganska klar och tydlig med det här med spelare. Att driva en fotbollsklubb är extremt svårt och att man måste göra det med idealism, professionalism, men framförallt ekonomi är en viktig bas och det är business. Och det kanske var därför jag fick frågan 2013 att säga så här, nu har vi gått väldigt dåligt ekonomiskt och det här vill jag göra. Och då var jag ganska klar och tydlig med, eller liksom, vad vill klubben? Och när du sen kommer dit, och jag kommer ihåg den här perioden, okay. För det var, ja, men det var inte mycket att göra liksom. Ni hade en jättefin spelare, Daniel Amartey. Mm. Det är en tillgång för klubben som du sålde under sommaren. Men sen var det liksom, alltså er han tilltänkta skyttekung, Ayrton Faysal-Love, lånar ni ut. Och det brukar man inte göra för en spelare i prima ålder. Då vill man ju liksom sälja, men
lånar man ut, då säger det för mig att då hade ni problem med kassaflödet. Var det så? Ja, vi hade problem med det mesta när det gällde ekonomi. Även kassaflödet eller egna kapitalet, eller ja, framförallt är det ju så att du måste ju ha pengar för att kunna betala ut löner. Vi hade alldeles för dyr spelartrupp jämfört med vad vi hade för intäkter. Och det kan man göra en viss tid, men om man ska göra det över tid så måste det ju skapa oss bättre förutsättningar. Och det är egentligen den största enskilda kostnaden i en förening eller en fotbollsklubb av Djurgårdens dignitet. Ja, det är spelartruppen och tränare och ledare och det är vad det kostar. Och det är klart att då kan man inte ta några populistiska beslut och lova guld och gröna skogar, utan man måste vara här och nu, och hur gör vi för att få ordning på ekonomin. Vad jag fick som krav, och det var inte bara jag, utan jag tillsammans med Henrik kom in. Det var kanske för att vi hade haft en historia tidigare tillsammans. Henrik, ska jag säga, det är vd för Henrik Berggren. Ja, det är vd för ja. Djurgården just nu. Och vi motsatte väl att säga, vad vill vi med Djurgården? Och så satte vi upp 7-8 punkter som var absolut de viktigaste. Och då var det ett, att det skulle vara en fotbollsförening med herr och dam. Vilket inte var naturligt 2013. Att det var så. Idag säger alla att det ska vara en fotbollsförening för herr och dam. Så där var vi lite föregångare. Sedan så skulle vi ha en ekonomibalans, vilket vi inte hade. Vi hade ekonomi i obalans, om du säger de där siffrorna. Det var viktigt för klubben. Vi skulle ha en sportslig stabilitet, att vi skulle vara inte ett lag. Vi slutade sjua där, men man har hängt på gärskorna utav. Man ska vara ett stabilt allsvenskt lag. Sedan så skulle vi ha på sikt ha 25% av omsättningen skulle vara eget kapital. Det var en dröm som vi hade. Det satte vi upp som ett mål. Sedan så skulle det vara så att vi skulle ha ett positivt transfernetto. Det innebär att vi skulle köpa spelare för mindre peng än vad vi kan sälja. Men här tänker jag ändå hoppa in, för du pratade Rickard om det sportsliga. Mm. Och du sa ju tydligt att ekonomin var i obalans. Liksom, vad ska man göra? Man måste sätta den i balans. Och det kan ju låta logiskt. Och hade du varit en företagsledare för ett börsnoterat bolag hade det här varit en självklarhet. Men supportrar är ju inte investerare i ett börsbolag. De har en kravbild som är här uppe. Det är svårt att säga till dem att hörni, vi ska sura och dega lite grann i mitten i några år för att få det här att gå i balans. Mm. Ja, men samtidigt så var det en sak till. Det var att vi på sikt skulle kunna vara med och konkurrera om Europa-cupplats. Det var på en längre sikt. De checklisterna var. Och det var, då har du någonting att förhålla sig till. Du har också någonting att säga ut. Vad som är viktigt. Har det gått över tid ekonomiskt dåligt? Ja, då är ekonomin viktig. Kanske det viktigaste om du ska kunna driva klubben på sikt. Då är det kortsiktiga resultatet ganska oviktigt. Men för dig är det kanske det. Men för supportrarna, ett dåligt år. Säg att ni hade hamnat, sig. Nej, men det handlar ju om ett ledarskap. Jag tror ju på det jag gör. Men du måste visa, du kan inte ta populistiska grejer och lova guld och gröna skogar om du visar det där bokslutet. Eller? Nej, så är det, absolut. Men då måste du, hur kommer vi dit? Och så måste du då utifrån det skapat en framtidstro. Hade vi inte visat en framtidstro, att vi tror på framtiden, men vi måste göra om, vi måste göra rätt. Saker. Och att, sen är det lätt att säga så här att men det är mest är att det har funnits ett förtroende för ledningen både från Henrik och för mig, att du kan ta det steg för steg, att någonstans där borta så ska vi vara en idrottsklubb som är med och slåss om medaljer i Allsvenskan. Vi är på sikt med att vi sätter Djurgården på den europeiska fotbollskartan, men vi gör också det här tillsammans med att vi är en medlemsägd förening. Vi är en fotbollsförening som jag sa med herr och dam. Och idag så är ju Djurgården en enda av i Stockholm som ägs till 100% av medlemmar. Och hur många medlemmar har vi? Ja, vi har 22 500 medlemmar som är ägare till 100% av en av Sveriges mest historiska fotbollsföreningar, idrottsföreningar och
kanske också en av de framgångsrikaste idrottsföreningarna i Sverige. Då har man ju ett ansvar på det. Och det är klart att jag var inte populistisk. Alla tyckte jag sålde alla fotbollsspelare. Jag tog inte framför. Och liksom, jag har fått extremt mycket kritik på det. Men vi var enade i styrelsen. Vi hade det som de här punkterna som vi är. Att vi ska vara oberoende. Vi ska kunna fatta våra egna beslut. För det är väldigt enkelt att man tar in och gör saker i en förening. Men om du tar in pengar eller tar in, ja, det är det ofta villkorat med någonting. Idag kan vi fatta beslut som är bäst för Djurgården. Vi behöver inte ta del eller någonting. Utan vi har ju skapat oss en frihetskänsla. Men jag håller med dig. 2014 började med att vi hade den första träningsmatchen. Union Berlin. Det var fullständig kaos på Tele2 i januari. 30 mars var det allsvensk premiär i Helsingborg. Vi fick ett dödsfall i samband med den matchen, en av våra supportrar. Ja, det har varit en extremt jäkla tuff resa. Sedan så hade vi en struktur i att spelartruppen hade investerats i. Det var inte Djurgården som ägde, alltså sådär. Men vi måste göra de som har investerat. Vi har ett ansvar mot dem att kunna göra bra affärer, att de får avkastning. Och då var Daniel Amartey en sån spelare som gjorde. Men jag måste ju sälja spelaren på det sättet som är bäst för Djurgården. Och det är mitt ansvar att göra. Och den blev lyckad ifrån att vi satt upp en hel natt. Ja. Och förhandling. Och då kan vi säga, jag är ganska duktig på att förhandla på den biten. Och istället för 7-8 miljoner så gav det oss 16 miljoner. Och det är en viss skillnad. Och någonting som kommer att bli väldigt viktigt, en vidareförsäljningsklausul. Absolut. Men jag vet också den jag förhandlade med. Och vi var på ett träningsläger uppe i Moskogen uppe i Dalarna. Och jag hade ledarna av dem runt mig. Och jag hade lovat att jag skulle komma tillbaka på den dagen. Men jag ringde 23.30. Det var den dagen. Och det var Stole Solbakken som är nu förbundskapten i Norge. Vi kom tillbaks och han, precis som jag lovat, och vi kom överens om en summa som var mycket högre än vad han hade förväntat sig att betala. Det som blev lyckat i båda projekten, det blev lyckat för spelaren Daniel Amartey, det blev lyckat för FCK, i och för sig att de betalade lite mer. Men de sålde också han vidare, som blev till gang för Djurgården ytterligare en gång. Och så får man börja bygga, skapa sig lite kapital, skapa sig förtroende. Men det roliga du säger när man är ett om Feisulao, det ska jag berätta en väldigt rolig historia om. Kina börjar ta fart, spelare börjar åka till Kina. Han var den dyraste spelaren i vår spelartrupp. Och än idag så har vi inte den månadslönen som han. Så han hade väldigt, väldigt bra. Ni har inte haft en... Just i månaden? Ja. Okej. Och då var det klart att skulle vi få bort den månadslönen, skulle vi kunna skapa oss ett lugn i den för det här året. Vi sa ju det att första året från de siffrorna så ska vi gå plus. Och det vet jag till exempel vår sponsor Prioritet Finans, Nisse Wiberg. Han trodde aldrig på det, men han var därför hans sponsor. Gör ni ett plusresultat, då kommer jag stödja er på lång sikt. För det är så man ska driva en fotbollsklubb. Han går in på sitt 10:e år som huvudsponsor för Djurgården. Och det är det du skapar förtroende och på den biten. Men det var otroligt många viktiga byggstenar under de här åren. Men det roliga med att de Feisulao, det var att vi lånade ut han till Kina. Vi slapp månadslönen, men vi hade också en option som gick ut den 15 november 2014, som var fastställd. Jag fick väldigt mycket kritik för att vi lånade ut den och att vi hade en option på den biten. Och även i styrelsen så, men den här optionen kommer aldrig att utnyttjas. Då kom vi in i november månad när det var delegation från Kina. De tyckte optionen var för hög. Spelaren tyckte också den var hög, för han skriver på ett låneavtal. Vi hade möte på Vasagatan på Nordic Light med den delegationen. Men det gäller att skaffa sig information och kunskap. Vad är läget? Och komma förberedd till det mötet. Henrik var med på det mötet. Och de sa att kan vi sänka optionen? Då ville de göra affär nu. Vi ska inte sänka optionen.
Och jag vet att Henrik, för det var väldigt stora pengar och så. Att vi säger nej. Och Henrik sa, sälj. Sälj. Ja, men jag sa, vi säger nej. Och de var väldigt besvikna. Och då ska man meddela att man ska köpa spelaren innan den 15 november. Och hade vi gjort det efteråt, ja då var det en helt öppen. Det kunde varit noll eller något sånt där. Och jag gamblade. Men jag kände mig säker för jag hade informationen. Fredag eftermiddag och tidsskillnaden med Kina. Precis när jag skulle gå hem fick jag ett fax och ett meddelande om att de utnyttjade option. Och 15 november var på lördagen. Och det är klart, det var två extremt viktiga byggstenar för oss. Men det jag då är nyfiken på är, hade du puls? Nej, alltså, inte hade puls. Men däremot så tvivlade jag på mig själv. Och jag kände det. För risken hade ju varit att de inte hade optionen. Ayrton kommer tillbaka, du har en gigantisk lönepost. Ja, jag hade sagt till Ayrton, det är jättekul att du kommer tillbaka. För då kan vi sälja säsongskort, kan vi gå ut med det nu? Ayrton var inte helt glad på mig. Men däremot så, det fina, det är att det blev lyckligt för båda parterna. Ett extremt viktigt avstamp, rent ekonomiskt, för Djurgården. Att kunna göra en trygghet och börja bygga klubben sakta men säkert på den biten. Samtidigt som Ayrton fick ett längre kontrakt i Kina. Och han var skyttekung fast han bara spelade halva säsongen. Och jag måste göra Ayrton glad på något sätt. Så jag åkte ner till en sån här, vi hade en avslutningsmiddag efter säsongen. Där jag köpte en guldsko med en boll där han blev årets skyttekung. Och han var väldigt glad för den, för den kostade 400 kronor. Men han var väldigt glad för det. Och då kan man säga, vi gör något väldigt som blir, och vi hade en väldigt bra relation efter det. Men det här är 2014, så det mest akuta börjar lösa sig. Du börjar sätta byggstenarna. Och sen, så här, det ska man ändå ha cred för. Men det stora är väl kanske det som kommer sen, där du hämtar spelare i princip för rikskuponger och säljer för 30, 40, ibland 55 miljoner. Vad 17 gjorde du för att kunna klara detta? Vad tänkte du? Så här, jag ska till Afrika och hitta spelare där, jag ska dit. Eller, vad var planen? Ja, men det var en plan. Jag tror att först, om man ska ha ett lag och känna trygghet, så måste du ha olika pusselbitar. För oss var det viktigt att vi skulle ha stockholmare i vår trupp. Att vi har spelare som kommer från Stockholm. De behöver inte komma från Djurgården. Vi hade några som kom från Djurgården som vi byggde en trupp, vår egen akademi. Vi hade spelare som gjorde det bra i Frej. Vi hade spelare som gjorde det bra i AFC. Vi hade spelare som framförallt också i Brommapojkarna, där vi haft ett ganska starkt flöde med spelare som har kommit hit, utvecklats och gått vidare. Och sen har vi också, eftersom jag har varit i Afrika, så hade jag bra kontakter där, och att vi då skulle också bli ännu bättre och skickligare på att kunna köpa fotbollsspelare som kommer hit, som har en tydlig och lång plan att utbildas och känna en trygghet för att sen kunna gå vidare ut i Europa. Och det gjorde vi också med svenska fotbollsspelare. Men där känner jag mig ganska trygg på att man kan göra det om du har bra kontakter. Men det viktiga är ju att du köper fotbollsspelare. De förstår, spelarna förstår i reaktion, framförallt den klubben också du köper, så kanske inte vi kan betala mest. För om du sitter i Senegal till exempel, och vi hade en spelare som bodde granne med Mané, som spelar i Liverpool, och den andra spelaren som heter Ali Badje spelar i Djurgården. Ja, du förstår, Europa är Europa, men det skiljer en jävla skillnad på att spela i Premier League eller att spela i Sverige. Så det finns utmaningar med allt. Men ja, jag vet att vi har gjort det. Men samtidigt så gjorde vi det. Vi lånade några spelare bara för att veta. Och så här, vi kom under de här åren, så var vi med och kom sjua, sexa och sådär. Men framförallt den skillnaden var ju att vi finansierade spelarna själva. Vi hade köpt billiga fotbollsspelare. Vi tog väldigt tuffa beslut när transferfönstret tar Omar Colley till exempel. Som när det 11 augusti, vi ligger risigt till i serien när transferfönstret stänger. Och Omar Colley hade bestämt sig att gå till oss. Och de ville ha 1,3 miljoner, vilket vi tyckte var mycket. Och de skulle ha 20% på vidare. Vi sa nej, Omar Colley kom gratis. De hade ingen vidare procent.
Så vi hade en del, både skicklighet, ja, vi måste ha haft lite flyt, men framförallt hade vi spelare som kom hit som ville utvecklas med, tillsammans med skickliga tränare och ledare. Men vi fick ta riktigt yxhuggsgrepp och göra det på det sättet. Och det viktiga är att man också, som det mål vi hade, Djurgården är en fotbollsklubb. Vi hade efter, jag tror det var 2016, så hade vi byggt upp, vi hade känt att vi hade en spelartrupp, men vi sålde fotbollsspelare och gjorde prioriteringar. Vi sålde Sebastian Andersson till Norrköping, vi gjorde sådär. Men vad får vi ut med nästa truppen? Och när vi gick in i 2016 så ägde Djurgården alla fotbollsspelare själv. Vi hade inte investerat dem eller någon hade andel, utan vi visste att vi går in i 2016. Okej, vi har ett halvrackigt lag, men vi kan sälja fotbollsspelare det här året. Och det är väldigt viktigt för det här. Och då hade vi en extrem tur att i februari så sålde vi Emil Bergström, som jag hade fått hjälp med en lite extern grej för att behålla och skriva på av där. Det var väl ett trendbrott. Vi sålde han för upp mot 15 miljoner till Rubin Kazan. Vi sålde Sam Jonsson, som vi hade tagit från Frey, till Kina för dryga 25 miljoner. Vi sålde Omar Colley, som vi pratade om tidigare, som vi hade tagit gratis från Finland. Och finska klubben Coops fick ingen vidare procent. Vi sålde han för upp mot 20 miljoner. Men Omar Colley sedan dess har genererat extremt, och det är en av våra topp 3-4 bästa spelarförsäljningar, på grund av att han gick hög vidareförsäljning, gick från Genk till Sampdoria, och en övergång på 80-90 miljoner. Och sedan då, 11 månader senare, så sålde vi en fotbollsspelare som heter Michael Lunga till Kina för dryga 40 miljoner. Så det är klart att det var första trendbrottet där vi, pengarna kom in till Djurgården och vi gjorde extrem. Och då kunde vi liksom bygga den här grejen. Och 2017, ska jag klart för att 2016, då låg vi i augusti på nedflyttningsplats. Vi hade sparkade tränare. Och vilken sportchef som går in till styrelsen och säger, vi behöver inte köpa någon fotbollsspelare, vi har Michael Lunga som inte har spelat en match. Jag blev hårt kritiserad. Men du måste ta tuffa beslut. Du måste tro på det. Och det var inte populistiskt. Två dagar efter styrelsemötet så gör Michael Lunga sin första match från start. Vi slår Göteborg med 3-1. Han gör 2 mål. Och hans höst gjorde att han gjorde 12-13 mål. Och det är klart att, och den, lever du nära spelarna, visar du engagemang, visar du den tron, ja, då är det möjligt. Och där är vi unika. Vi är i Djurgården att är du spelare här, då känner du en tillhörighet, du vet hur det går till, och du har ett förtroende. Och där, om jag tar Michael Olunga till exempel, Kenya. Mm. Ingenjören kallas han för. Men så här. Om jag hade haft vilken sportchef som helst här, så hade de typ sagt samma sak som du sagt. Vi ska förädla spelare. Vi ska ta in spelare billigt. Sälja det dyrt. Vi tittar långsiktigt. Vi är inte populistiska. Så det du säger egentligen är kanske inte unika. Det som är mer unika är den träffbilden ni faktiskt har haft de här åren. Och då tar jag Michael Olunga som ett exempel. Alla agenter snackar bra om sina spelare. Du sa att du har ett brett kontaktnät och att det har varit lite av din edge där. Vad är det som gör att agenter kommer med bra spelare till dig och inte testa dörren hos Hammarby och AIK också? Vad är det som ger dig en fördel där? Därför jag har kunskapen själv. Och när du säger att du har kunskapen själv, betyder det att du har ett öga för att se. Nej, men jag har kontakten och kunskapen av just den biten. När du tar Michael Lunga så fanns det agenter som säkert pratade om det. Men framförallt så fanns det en annan koppling. Det var att jag hade varit i Sydafrika, i Kapstaden, för 15 år sedan. Och så träffat Mosa. Han var landslagsspelare i Kenya i 13 år. Och har varit proffs i Sydafrika. Vi hade kontakt, vi hade förtroende för varandra. Vi följde varandra, han flyttade hem. Han blev keniansk förbundskapten, jobbade med ungdomarna.
Och när Mosa då säger till mig, Bosse, jag vet vad du ska ha för spelare. Mike Ilunga, oavsett vilken han agent han eller något sånt där, så hade byggts upp en relation. Och den relationen som är viktig i min värld, det är vad människan är för person. Vad människan för person, drivkraft. Han behöver inte vara den bästa fotbollsspelaren. Vad är vårt gemensamt mål? Vad han förväntar sig när han kommer till Sverige? Okej, okay. Ringer han mig om jag ringer han, svarar han. Ibland så gör du tester. Har du tränat, kan du ringa mig? Och så skapar du ett förtroende. Och i den situationen så kanske han hade haft möjlighet att gå till Belgien eller Holland eller någonting annat. Han hade ett förtroende för mig. Jag hade ett förtroende för honom. Men, och det är jävligt viktigt. Och det hade han den dagen vi sålde han till Kina också. Han hade ett förtroende. Och vi idag en relation. Och det är väldigt viktigt. Man kan göra affärer. Man kan ta bra betalt. Men det är jävligt viktigt att spelaren, det är bra för spelaren, bra för Djurgården och bra för den där han går till. Och jag menar, det är ingenting du skapar på en natt. Men jag gillar människan i centrum. Ungefär som jag var en liten lanthandlargrabb. Och sa att jag skulle, där det kom kunder och grejer. Människor, social kompetens är väldigt viktigt för mig. Att det kommer in olika kunder i en ICA-butik. Vi hade olika kunder. Vi hade 30 finlandsbussar varje lördag. Men vi hade Gösta Boman. Vi hade, vad heter han, Lars Werner. Det är klart att oavsett om de har olika partis tillhörighet så var de olika typer av kunder. Gösta Boman, när han kom dit och jag som grabb, ja, då visste jag att han skulle ut på Sundskär och stannade där. Ja, då började jag en viss nivå back till bilen för han ska ha vatten med sig ut på ön. När Lasse Werner kom, ja, då var det kanske inte vatten, det var Russian, Sveppes, som skulle dit. Ja, alla kunder är olika, men jag ser människor som att man ska kunna växa i den biten. Och det är min drivkraft på det. Och jag står bakom, för det finns bra och dåliga dagar. När Michael Ilunga kom till Sverige den 25 januari 2017. Eller 16 då. Vet du hur kallt det var när han kom hit? Ingen av dem, men det är väl alltid skitväder här. Nej, men det var 26 minus när han landade på Arlanda. Ja, det är klart. Och det är klart att han inte hade strumpor på sig. Han undrade vad han kommit till. Eller? Han spelade inte en match från start. Just det. Förrän han gick in och spelade emot Augusti. Jag menar, det gäller att ha tålamod. Och det gäller att finnas med. Sen är det, ja, det är skicklighet kan man säga. Men det är också lite tur. Men absolut. Det är en jävligt svår bransch. Men att det gäller om man ska växa, oavsett om det är ett företag kan jag tänka mig, så måste det finnas en förtroende. Det måste finnas en stolthet att tillhöra företaget. Man känner delaktighet. Och då kan man få den här kulturen, andan, om man över tid gör det. Mycket intressant med Bosse Andersson. Och vi ska strax tillbaka till honom. Men först, till dig som funderar på att starta ditt sparande på Nordnet, så har vi ett kom igång erbjudande. Är det så att du sparar mindre än 80 000 kronor, gör mindre än 500 affärer, har courtageklass mini och delar din portfölj på Shareville, precis som jag gör, så har vi 0 kronor, 0% i courtage på Stockholmsbörsen. Det här gäller ett dygn efter att alla kriterier är uppfyllda. Och sen gäller det här 6 månader framåt. Så in på Nordnet och kika. Och nu ska vi tillbaka till intervjun. Senare i Sparpodden. Jag hade fel. Jag trodde att vi skulle sälja för 100 miljoner. Vi sålde för mer. Jag trodde aldrig den dagen när du visade det där bokslutet att vi ska kunna vara med och konkurrera. De var beredda att ge mig 1% av all försäljning. Men jag sa nej. Och då går vi därefter vidare. Ja, men du har fått några försäljningar, ekonomin ser bättre ut och nu ska du bygga något som jag på förhand aldrig trodde skulle bli ett guldlag. Och det var ju liksom, det är inte i år vi pratar om eller så, utan det här var året ni tog guld. Mm. För då kommer jag ihåg att ni tog guldet. Men jag kommer också ihåg att du sa det rakt ut att ja, det här är nog inte den vassaste truppen. Mm. Men ändå tog de guldet. Och då är jag nyfiken på vad det var som gjorde att ni överpresterade, enligt er själv då,
egentligen vad kvaliteten var där. Jag ska bara säga en fråga till, alltså ska jag säga en sak till. 2017 så var det saker som hände. 2016, det var första gången vi kunde värva spelare från en annan hylla. Det som hände 2016 när vi låg risigt till, vi värvade Keba Sesay som kom från Polen. Vi värvade Magnus Eriksson som hade varit i Brönby. Vi värvade Andreas Isaksson som hade varit proffs och varit utomlands. Under det här, vi värvade en som heter Niklas Gunnarsson som kom från Tippeligan i Norge. Och vi värvade Omar Edari från AFC. Vi gjorde ett stort yxgrupp. Det gjorde att vi räddades klar. Samtidigt 2017 så gick vi in i en säsong där vi hade gjort mycket förändringar under sommaren. Som gjorde att vi gick in i 2017 och värvade Kim Källström som alla känner till. Som är en av Sveriges största spelare. Som har gjort 131 landskamper och varit 13-14 år både i Ryssland och England och Frankrike. Han ville komma hem. Och då hade vi två landslagsåtervändande största stjärnorna, Isaksson och Kim tillsammans. Var det inte lite jippo dock när ni tog den här bilen och skulle in på Tele2 och köra runt med Kim som fick åka? Ja, det var det. Men det handlar om att, det är kul att du nämnde, det måste ju varit ett bra jippo då. Jo, det är så är det ju. Om det gäller att synas så absolut. Ja, det kanske är därför vi har haft Volkswagen också som sponsor i 8 år. Eller? Jo, det har en poäng i. Ja. Volkswagen är ju eran sponsor så lång tid. Och nu blir det lite av en stavstickare. Men ja. Då så går vi till Europa för första gången 2017. Men vi hade byggt ett lag som skulle hänga ihop från sommaren 2016 till 2018. Och vi visste att vi hade satsat pengar på en del nyckelspelare. Men framförallt så hade vi väldigt många unga spelare. Vi hade värvat Felix Beimo. Vi hade värvat Aljo Badji. Vi hade värvat Tino Kadewere. Vi hade ytterligare någon till. Och då sa vi tillsammans i styrelsen när vi hade det. Då är det ganska lätt att bli reform. Nu ska vi satsa mot Europa. Vi satt en hel dag i styrelsen och sa, vad är viktigt nu? Ska vi satsa mot Europa? Eller ska vi bygga ett lag 2000 till ett lag som är väldigt bra 2019? Och då måste vi kapitalisera här. Jag hade fel. Jag trodde att vi skulle sälja för 100 miljoner med de här spelarna. Vi sålde för mer. Och det hade kunnat ännu blivit väl mycket mer pengar om Badji hade gått till Kina istället för att ha gått till Österrike inför säsongen 2019. Och där påbörjades ett arbete om att 2018, då ska vi vara riktigt bra 2019. Du kommer ihåg att vi hade lite mycket mittbackar och jag fick väldigt mycket kritik etc. Vi vann cupguldet, första titeln på sen 2005. Vi vann cupguldet i maj. Det är en framgång, man kan vinna två titlar. Okej, men vi sålde spelare. Men nu är vi inne på 2019 med ett ganska nytt lag 2018. Och gick in i 2019 och på förhand inte var tippade att vinna SM-guldet. Vi hade, mig minnas att vi hade en lönebudget för att kunna ligga 7-6 i Allsvenskan. Malmö hade enorma framgångar och bra förutsättningar. AIK, många lag som var större. Att då stå i slutändan, att förlora 4 matcher, att åka ner till Norrköping med ett fullsatt euforiska djurgårdare som förväntas att vi ska ta en poäng mot Norrköping och att vi då med den pressen tar den, vilket Norrköping är ett väldigt, väldigt, väldigt bra lag, och åka ner och ligga under med 2-0 efter 13 minuter och se att det blir mål på Tele2 där Hammarby spelar, mål i Örebro där Malmö spelar. Det blir det största jublet som har varit på Tele2. Det var när Norrköping gjorde 2-0 och de ropade ut det på Hammarby-matchen som spelade mot Häcken. Det visste att det blev ett stort jubel på Friends när AIK spelade. Okej, vi satt där och tänkte, så nära guldet. Jag sa också kommentarer till vår egen hemsida som vi skulle ha redo
som innebär att ja, vi har gjort en fantastisk säsong, det räckte inte hela vägen, men jag är så otroligt stolt och nöjd över grubbarna. Så du vet att du förberedde ett sånt uttalande? Ja, ja. Precis. Och ja, så, om du pratade om Henrik Bergen som var gått ner i omklädningsrummet och tittade. Vi hade en annan som hette Pelle Kortsack som försvann. Och då satt man själv och så blir man vinnare. Och det var extremt långt. Vi tog den här poängen. Det var 5 minuters övertid. Det var spännande ända in i kaklet och det blir en eufori. Vi tar vårt första SM-guld på 14 år. Och jag trodde aldrig den dagen när du visade det där bokslutet att vi ska kunna vara med och konkurrera på det. Det fanns inte min plan. Jag trodde det var omöjligt. Så 2013 när du tog över så var det här inte ens på kartan att redan 2019 skulle ni ta guld? Aldrig. Aldrig. Trodde jag aldrig. Och jag är ganska passionerad och grejer. Och jag sa det till spelarna på hösten att vi... Hur kan vi leda allsvenskan med det här gänget? Alltså. Det kommer ju att spricka liksom. Och de höll mig på halster så ända in i helvete. Och lyckan att vinna en titel. Och jag tror alla som följde det där var en dramatisk historisk Djurgårdsdag 2 november på Idrottsparken i Norrköping. Och en dag som jag kommer minnas nog så in i helsike. Och det leder mig in på det... SM-guld i all ära, det är definitivt en titel många... Men det kostar pengar. Jag sa att den kostade pengar. Ja, men det kostar alltid pengar att vinna. Ja, exakt, exakt. Det är inte då det blir bra bokslut om du blir SM-guld. Men det kommer i efterhand. Exakt, exakt. För det jag skulle komma till är ju det som faktiskt gör skillnad i era bokslut. Och det är en marginal om det blir rätt. Men det blir sällan rätt. Och jag pratar om Europaspel. Mm. När man kommer ut i Europa, det absolut vanligaste det är väl att MFF lyckas på något sätt och bara ökar gapet, ekonomiska gapet till de andra klubbarna mer. De andra, typ andra, tredje kvalomgången åker man ut mot Maribor eller vad det nu är. Ni Djurgården har ju tydligt med på att åka ut mot ett Gibraltar-lag för några år sedan när ni var i Europa. Ni klarade i för sig det, men... Vi ska ja. Bara poängtera det där. Vi blir svenska mästare den 2 november 2019. Vi hade en del spelare som var bra, givetvis. Men vad som hände 2020, det kommer du ihåg va? Ja, absolut. Det påverkade fotbollen. Och jag tror det påverkade, ja, på börsen blev det bra till slut. Men liksom intresset och sådär. Men det var jävligt tuffa månader. Ja, börsen är lite tvärtom värd. Men, ja, den, ja, men för vår att driva en fotbollsklubb som svensk mästare och veta att du ska gå in i Champions League. Så ska du satsa. Eller? Ja, absolut. Vi tog jävligt tuffa beslut för ett. Vi hade turen i januari där 2 av våra spelare som vi hade sålt tidigare gick till stora övergångar där vi fick del. Vi visste det. Tino Cadivere gick från Le Havre till Lyon för ungefär 180 miljoner. Och vi hade väldigt bra vidare procent. Al-Jubadji gick från Rapid Wien till Egypten. Det kanske man kan tycka är så där, men vi hade en extremt bra vidare procent. Det var pengar som vi visste skulle komma in. Vad som sen händer det är att vi säljer Marcus Danielsson till Kina i alldeles på slutet av kinesiska transferfönstret. Och det var egentligen en backup-plan. Vi hade diskuterat villkoren. De meddelade att det var inte en första, men det är bra att ha som backup. 10:01 på natten ringer Henrik till min fru och säger att du måste upp. Då säger de, vi tar dem på de villkoren som ni har haft. Och jag upp på natten, skickar ett avtal till Kina på den största transfersumman som vi någonsin har skickat. Jag får bekräftat på 5 minuter att vi är överens. Vi hade ett transferavtal som skrevs på 7 på Park Hotel. Spelaren åkte 9 från Stockholm för att göra läkarundersökning i Barcelona för att sen utlösa till Kina. Betalningen skulle ske den 10 mars 2020 i en engångsbetalning. Okej, 10 mars så satt pengarna på kontot. Också de andra pengarna satt på kontot. Och den 12 mars så bröt vi vår verksamhet i Djurgården för att vi inte kunde träna på grund av coronan. Och om du går tillbaka och tittar på vad euron gick under från när vi hade 10 mars.
till slutet av mars. Där vi hade, ja, så blev det otroligt. Vad vi också gjorde då, det var att Europacup-spelet, vi visste inte om vi skulle spela Champions League. Vi visste inte hur våra äventyr, vi visste inte ens när vi skulle spela Allsvenskan. 14 juni spelade Allsvenskan utan publik. Vi hade seriepremiär uppe i Uppsala utan publik. Och för oss då så var det ju liksom, ska vi satsa på Europacup-spelet, ska vi göra. Vi hade ansvar för att driva en fotbollsklubb. Och då gäller det att minska kostnaderna. Personal, spelare, ledare ska känna trygga. Vi köpte inga spelare. Vi hade extremt mycket pengar. Men framför allt så var det otroligt osäkert att se hur ser det ut. Var ska det här komma skall? Vi var med där i Europa-äventyret. Yes, vi Fenerbahçe. Det blev en match. Vi fick den borta. Väldigt bra lag. Torskade 1-0. Sen var det slut. Fick vi möta Gibraltar-laget? Ja. Nöd och näppe, vi fick den hemma och så fick vi möta Chloe. Men vi fick aldrig någon chans riktigt att förbereda oss för det på grund av coviden. Men det som då hände också, som är unikt i svensk, med svensk fotboll, det var att medlemmar engagerade sig, stöttade. Vi hade sålt säsongskort för 12 000 säsongskort. Som inte har sett en match på hela 2020. Du köper en produkt. Ja, det var någon gång det var 8 personer. Men tänk dig det, i föreningsliv. Lojaliteten, de efterskänkte de pengarna. De hade inga krav på det här, vilket är fantastiskt. Så hade det aldrig varit i näringslivet. Så är det inte. Så lojala är man inte i europeiska klubbar där man har starka ägare. Och det är jag mest stolt just om det här som förening. Den lojalitet och den solidaritet, det stöd vi har fått från medlemmar. När vi gick in i coviden, då hade vi 15 000 medlemmar i Djurgården. Idag har vi 22 500 medlemmar. Men då måste jag bara, liksom, för nu har vi har fått hur många tittarfrågor som helst. Så ja. Ska vi börja ta en som passar precis in på det här temat. Mm. Vi har en fråga från Miljonär innan 30 som undrar, har ett svenskt klubblag chans att bli topp 20 i Europa de närmaste 20 åren? Hur skulle den chansen se ut om 51%-regeln försvann? Och bara så att alla förstår vad 51%-regeln är, det är att klubbens fans äger 51% av fotbollslaget. Vilket gör att det är de som bestämmer vad som kommer hända och ingen extern ägare. Så Bosse, vad tycker du om 51%-regeln? Jag är föreningsmänniska som är uppväxt med föreningsliv där man gör det tillsammans. Man vill bygga en stark förening. Vi kommer aldrig kunna mäta oss med stora klubbar, starka ägare etc. Jag är uppväxt med föreningsdemokrati där man har en föreningsliv. Jag är mot 51%-regeln. Idag så har vi en extremt... Mot 51%-regeln? Jag vill inte. Jag är med. Du vill ha 51%-regeln? Ja, jag vill att vi ska inte ha starka ägare som driver fotbollsklubbar. Ja. Och idag har vi 22 500 och vi har en förening med väldigt god ekonomi. Den skillnaden gör inte... Vi har en långsiktig klubb här som vi kan driva och det känner oss trygga med. Och jag är... Det är klart att det är en kulturkrock. Jag förhandlade med en europeisk klubb här om en spelare med oss. Som stark ägare. Först var det sportchefen vi förhandlade. Han tröttnade, vdn tröttnade, så kom ägaren, var 17. Jag vill prata med han som äger klubben. Alltså, vi har 22 500 medlemmar. Du får lämna in ett önskemål på om du vill ha en kvinna, man, vilken ålder du älskar. Ska jag ta fram någon representant som du vill? Han förstod inte det överhuvudtaget i värld. Eller hur? Jag försvara. Och därför tycker jag att svensk fotboll har varit otroligt framgångsrik med engagerad publik, supportrar, delaktighet i klubbarna. Och det är den framgång som har varit. Och då kan man titta på när vi har spelat det här Europacup-spelet. Tänk dig det stöd, det engagemang. Det har slog ett knock på de här europeiska klubbarna som har varit. Och jag föredrar och trivs i den miljön. Givetvis är det pressande för våra medlemmar kan ha direktkontakt etc. Och det skiljer sig väldigt, väldigt mycket. Och bort med den regeln. Vad sa du? Vi ska ha föreningsliv. Yes, så 51%-regeln ska vara kvar. Ja. Och det för det som så här, vi kommer inte kunna göra skillnad med PSG eller miljard, men du kan titta på dem, hur många av de här klubbarna som har starka ägare som inte går runt ekonomiskt. Eller? Nej, absolut så är det. Du har dessutom ja, där är ju målet kanske inte att gå ekonomiskt runt, utan det är att vara lite sportswashing för
ägare och andra som vill synas på andra grejer. Men du har ju nämnt lite grann det. Ni har ju varit i Europa det här året och den här gången kvalade ni in 2022 i Europa Conference League. Och lösa beräkningar så skulle jag tippa på att bara det har dragit in 85 miljoner. Sen har ni publikintäkter och annat som kommer därtill. Dessutom så är ju väldigt mycket av det här ren vinst. Alltså ni måste ha gjort mycket i vinst. Och det måste gått rakt in i ert eget kapital. Så här stark ekonomiskt kan ni inte ha varit någonsin tidigare. Vad sjutton ska du göra med det här arvet? Nu? Vad gör vi härifrån nu? Du kan ju köpa billiga spelare för riskkuponger och sälja den för 20 miljoner. Men det är väl inte nästa steg? Vad är nästa steg nu? Ja, det är ju skönt att ha satt sig i den här sitsen. Eller? Det känner jag stolthet om du börjar med det där. 2013. Det här bokslutet. Ja, 2013 är det. Så tror jag att när du tittar på när de summerar 2022 så kan du lägga det här emot och det har tagit 9 år. Så det är klart, nu är inte jag bra på debet och sådana. Och Henke brukar ju alltid snacka om likviditet och avskrivningar och sådana där grejer. Och jag hoppas att det är tyst på det ett tag. Det kommer att vara bra där nere på sista raden. Absolut. Och jag menar, ja, det är en jävligt ballresa och det är klart att vi inte har budgeterat med det. Men det är givetvis så skapar det förväntningar. Och jag tror inte på att ju mer pengar du kastar in i det här så blir resultatet bättre. Det kan det bli, givetvis. Du kan snäppa upp det lite. Ja. Men det måste finnas en stolthet att tillhöra Djurgården. Du måste känna av den här tryggheten, du måste känna av miljön. Det måste vara en bra teamspirit, du måste ha skickliga tränare, du måste ha skickliga ledare runt laget som jobbar hårt. För jobbar du inte hårt i veckan, om du inte tränar hårt och du känner att du liksom är en bra lagspelare som passar in i Djurgården, så kommer inte resultatet att bli bra. Och du vet, vi kommer att bli konkurrensutsatta. Det finns mycket skickliga fotbollsklubbar i Sverige som också vill vara med och vinna titlar. Det är klart att vi ska satsa. Vi kan göra saker, men vi kan känna trygghet. Men vi kan också kanske göra saker som, du sa, ett arv. Ja. Ja. Att du gör saker som kommer att utveckla Djurgården på sikt. Du investerar kanske i byggnader, du skapar bättre förutsättningar som du själv äger. Ja. Det tror jag är bra. Det är ett bra arv i min värld. Om jag då går vidare till lite fler frågor som kommit in. Det har kommit in många. Men då ska vi ta från Jan Dinkelspiel som undrar hur mycket underskott är de beredda att ta i driften som ska finansieras av positivt transfernetto? Och det här handlar om att ni har publikintäkter och sånt som är driften och sen säljer ni spelare. Och väldigt få klubblag i Sverige kan leva bara på driften. De flesta behöver sälja spelare. Hur mycket underskott är ni beredda att ta i driften för att finansiera det med transfernettot? Jag tror Henrik Berggren, han gillar inte att vi har ett driftsunderskott. Det var en av de här punkterna vi sa. Vi ska ha en ekonomi i balans. Vi ska, ja, så här. Självklart, om du då snackar om att vi kan vara beredda att ta ett högre driftsunderskott. Men jag vet också vad det innebär. Att vi kanske säljer fotbollsspelare. Vi kanske gör saker som kan bli bättre. Men det är klart att vi kommer att gå in med ett driftunderskott när vi går in i nästa år. För det är svårt att se. Det är rätt mycket så här, ja, Europa. Vi kan inte planera med att vi ska spela ett gruppspel i Europa. Det är omöjligt, va? Nej. Vi kan inte planera för att många saker i en fotbollsklubb som är. Alltså, ja. Kan vi ha många säsongskort, vi kan ha många sponsor, men de här 40-50, vad kan det vara, 30-40% är ju beroende på hur vi gör och hur vi lyckas. Ja, så att vi kommer säkert planera ett driftunderskott. Jag kan inte säga exakt det. Ja, någonstans 10-20 miljoner kanske. Men när man pratar med, för jag har faktiskt pratat med dig för en massa år sedan där, 2018 tror jag det var, sommaren. Faktiskt, du hade en diskussion med Tino Cadevere och andra och sen kom du till intervju med oss. Och då kom jag att jag frågade dig om just det här drift. Det var faktiskt min kollega Albin som frågade dig om driften. Och då sa du typ som det är nu, att man räknar med ett driftunderskott.
Och det hör man lite överallt. Men det är ingen naturlag som säger att man måste göra driftunderskott. Ni har ju en arena som inte är fylld till brinken varje match. Och det kanske är svårt att få dit. Men är inte målet där? Och hur ska man få in publik så att man får ihop den här driften? Jo, men absolut. Men vi har ju skapat oss en frihetsgrad. Vi har skapat oss en trygghetsgrad. Och sen har vi väl haft driftunderskott när vi har gått in i år. Men man vet att vi kränger någon spelare, så där löser bosset till slut. Så det är lugnt. Men om vi går på publiken då. Ja. Man vill ju ha fler i publiken, antar jag. Och där vet jag att det finns ju en debatt om några som pratar om att det är dålig läktarkultur i form att det blir bråk där. Men andra försvarar att nej, det är fantastisk läktarkultur och det är tråkigt att det händer incidenter. Men det skapar i alla fall rubriker som kanske får barnfamiljer att hålla sig undan. Hur känner du där? Jag känner så här under det här året. Det kommer alltid hända tråkigheter när det samlas mycket folk. Det kommer alltid göra. Men att säga det att något enstaka fall har det gjort i någon enstaka match. Men jag sa till dig innan att under 2022 har 478 000 personer varit på Tele2. Vi har haft en snittpublik i allsvenskan på, jag tror det är mellan 19 och 12 000. 2013, då gick vi in i den säsongen och spelade på stadion där vi kunde ta ungefär 10 och 12 000 människor i grunden. Varav de där 10 och 12 000 så såg inte 3 000 matcher, för de hade en stolpe eller någonting i vägen. Och jag menar, det är en ganska fantastisk utveckling. Lite Djurgårds-style. Det går sakta åt rätt håll. Men att vi är uppe på 19 och 12 000 i allsvenskan. Och vad jag känner, det är att vi kommer att bli fler. För många vill känna av att vara och se Djurgården spela fotboll och gå på Tele2. Och vad jag som har glatt mig mest, det är familjer, det är barn, det är små, det är tjejer, det är killar, det är en otrolig spridning. Du kan titta på den italienska publiken eller gå in, ja, ålderstiget, allting. Vi känner att vi har en otrolig framtidstro och att det kommer vara mycket folk över generationer som kommer att gå och titta på Djurgårdens fotboll. Vi ska göra ännu bättre stämning. Och vi kommer att vara att man det ska inte missa en match när Djurgården spelar på Tele2. Jag är positiv till att vi kommer att ha ett otroligt bra publikår. Titta på när de europeiska lagen har kommit hit som har mött oss. Eller att vi har kommit till Molde där vi hade 1500. Det var 6 000 på matchen. Det har ju varit en hemmamatch. Teletag Gent. När det är 2 500 djurgårdare reser ner till Gent för att se Djurgården spela fotboll och äger borta matchen. Ja, men det är häftigt. Mm. Det är häftigt. Så snacka inte någon publik. Ja, det är ett fantastiskt Djurgårdsår när det gäller publik. Och bara för att det här är faktiskt ändå Sparpodden och jag utgår från att du jobbar, krigar för Djurgården, men du måste ju ha tjänat en hacka på vägen. Du har ju en lön, du har ju någonstans för pengar. Och då är frågan, har du en aktieportfölj? Ja, privat har jag en aktieportfölj och jag är väldigt intresserad av den biten. Men om du frågade mig här så sa de att det är extremt viktigt att du ska sälja fotbollsspelare. Vi måste sälja fotbollsspelare för att få det. De var beredda att ge mig 1% av all försäljning. Men jag sa nej. Det känns inget bra om du har medlemmar som säger att jag ska driva. Det var många som frågasatte mig att jag hade procent på. Det var därför jag sålde fotbollsspelare i sin. Men du har inte 1%? Jag har ingen procent. Jag tjänar ingen mer på att jag säljer en fotbollsspelare. Totalt katastrof för mig privatekonomiskt. Att jag sa nej till det. Vilket jag hade kunnat sagt. Men jag är jävligt stolt att jag sa nej. För att... det har blivit bra för Djurgården. Och jag brinner för Djurgården. Jag har passion för Djurgården. Ja, ekonomiskt. Privat. Jag är jävligt intresserad av ekonomi. Jag följer och tittar. Men samtidigt så är det ju så att jag är ingen som är där. Jag ser långsiktigt på det. Och tittar du långsiktigt, du satsar pengar på det. Ja, det brukar bli bra. Ja, men kör du aktier eller kör du fonder? Eller så här, hur tänker du? Jag kör aktier. Du kör aktier, ja. Mm, jag kör fonder. Jag blandar. Jag har ett sätt är att man kan köpa fastigheter. Och det kan du också uppleva saker i den biten. Så att
Jag gör det på er. Jag har köpt bilar. Men det är inte alltid bra, men ibland. Jag har köpt en Porsche som jag hade ett tag. Den tjänar jag 180 000 på. Så det kan vara bra det också. Men pin har runnit ut, Bosse. Det är en ära att få ta dig här. Mm. Och jag hoppas att det finns många företagare som har lärt sig ett och annat om inspirerande att driva en fotbollsklubb som har lite kopplingar till hur det är att driva ett företag. Det finns ju. Absolut finns det kopplat. Det är inte lätt att driva en fotbollsklubb, men det gäller att skapa en stolthet att vara i det och att vara delaktig. Då kan du få ut otroligt mycket av både personal, spelare och allting. Stort tack, Bosse. Och Sparpodden är ju tillbaka nästa onsdag. Det får ni inte missa, då ska vi snacka teknikaktier. På återseende. Tyckte ni om detta? Glöm inte att ge oss en tumme upp och prenumerera. Och dessutom, vill du se mer? Så har vi fler videor här borta. Klicka!